God morgon Joakim Larsson. God morgon, god morgon. Tävlingsansvarig här nu vid SM-tävlingarna vid Varamobaden vid Vätterns strand. Det stämmer. Vad kan vi förvänta oss av de här två dagarnas? Vi kan förvänta oss racing i världsklass. Och det säger du sådär helt utan tvekan. Jag vet, väder blir perfekt, vind blir perfekt. Och startfältet, är det största startfältet som har varit, som jag förstår, på Kona? Det är det största fältet i Konas historia när det gäller SM. Vi har de absolut bästa seglarna här. Men vad är egentligen Kona One? Kona One är en entypsklass, en brädseglingsklass, där alla seglar på samma utrustning. Man kompenserar segel efter vikt, vilket gör att alla seglar på lika villkor. Så att det blir så rättvist som möjligt vid start helt enkelt. Funfair racing. Om du skulle säga några av favoriterna? Där har vi unga talanger, vi har rävar. De unga talangerna så som Folge Forsén, Andrea Holm, ny tjej i år. Kajsa Larsson som har vunnit VM 2 år. Vi har även rävarna så som Rickard Almqvist, Hans Nyström, Björn Holm, Ulf Antonsson som vann SM senast 2010. Och de här gamla rävarna, det var de som var landslaget på 80-talet när windsurfing var som störst. De här rävarna, det var de som tog medaljer för Sverige. Och nu är vi på väg mot en ny storhetstid i Sverige när det gäller brädsegling. Och det är en långsiktig målveten satsning som bär frukt. Och i november så går VM på Gran Canaria. Vad kan vi förvänta oss där? Tror du vi kan förvänta oss några svenska medaljer då? Jag ska inte måla upp bilden, men jag blir inte förvånad om vi står både högst upp och kanske på något mer plats på pallen. Okej, då önskar jag dig lycka till med tävlingarna här i Varamobaden. Tack så bra. Tack. Ja, Fanny. Första dagen på SM. Vi har avverkat morgonens seglingar. Och det har gått riktigt bra för dig. Du hör till en av förhandsfavoriterna. Och seglade in som näst bästa dam i första racet. Hur har det varit där ute? Det har varit jättekul faktiskt. Mycket vind, ja. Det har varit liksom, man behöver tänka ganska mycket. En lång bana och sen har det varit tajt, för vi är ju 70 stycken på startlinjen. Så det är riktigt... hur var det att segla med så många som 70 på startlinjen? Jag tycker det var jätteroligt, ja. Det blev, för alla är så duktiga nu också. Ja, det var helt underbart. Sol och vind, kanon. Jag var lite trög i början här nu. Började med fjärde plats och avslutade med en andra plats. Så jag har uppåtgående trend, så det känns bra. Jo, men det känns jävligt bra för att vinden är ganska jämn och det är ganska bra förhållande just för mig, för jag har övat ganska mycket i det här, så det känns skit bra. Efter första dagen så har vi en spännande topptrio. Vi har Rickard Almqvist på första plats, vi har Björn Holm på andra och Andrea Holm på tredje plats. Hur skulle du vilja sammanfatta lördagen, dag ett? Det är fantastiskt kul, det är en bra spridningseffekt. Där vi har Andrea Holm på tredje plats som är blott 16 år. Vi har rävarna 1-2 och det jag ser med framför mig idag, det är lite mer vind, lite större vågor. Kommer att bli tuffare förhållanden, så vi kommer säkert få några ifrån bakifrån som kommer visa de här.
att de också vill vara med om slutresultatet. Rickard Almqvist, grattis! Nybliven svensk mästare i Kona One. Mm. Hur känns det? Ja, det känns jättebra. Det har varit en rolig. Var väl inte helt säker på att det skulle gå så här bra. Jag har inte seglat så jättemycket innan, men lite rutin så går det bra. Och rutinen, du var en av de stora profilerna på 80-talet när vindsurfingen hade sin storhetstid, och nu har du lockats tillbaka och börjat segla igen. Och fast vi hade 40 stycken seglare av 70 som var 19 år eller yngre, så visade du att gammal är äldst. Mm. Vad var det som fällde avgörandet? Ja, men det är just det här med rutin. Jag har varit med om så mycket, och de här gamla rävarna också som jag tampades mot har så mycket erfarenhet. Så många timmar på vattnet. Och vad skulle du vilja ge den nya generationen Kona-seglare som kommer fram, och vad skulle du vilja ge dem för råd? Ja, det finns inga genvägar att komma till toppen, utan det är många timmar på vattnet och hängivenhet. Och jag ser ju, det kommer jättemånga nya här så om några år så blir det nog svårt att ligga där och tampas i toppen. Men i år så var det du som visade att gammal är äldst. Grattis, Rickard! Mm, tack så jättemycket! Den lilla giganten! Rickard Almqvist som nummer ett! Han fick endast 15 poäng! Nej, riktigt bra.